huvuddomare. Matta 1, tack. Kirisan Tekvandro och tävlande Adam Zegic till matta 1 tillsammans med huvuddomare, tack. Sista matchen här innan lunch återigen. 114,1. Matta 2, 218. Matta 3, 314. Matta 4, 417. Matta 5, 515. Nu drar vi en gång till. 114,1. 218. 314. 417. 515. Kirisan Tekvando tillsammans med tävlande Adam Zegic. Matta 1 omgående, tack. Kirisan Tekvando tillsammans med Adam Zegic. Vänligen matta 1 omgående, tack.
mina damer och herrar. Jag läser upp en gång till siffror som gäller innan lunch. Matta 1, 115 är sista matchen, är det pågående matchen. Matta 2, 218. Matta 3, 314. Matta 4, 417. Matta 5, 515. Dessa är de sista matchen. 115, 218, 314, 417, 515.